trollera, Amiral Akbar, det var underbart. Det var en show på Tatooine, ur hatten tog han en kanin och det var underbart. Han är amiral för rebellerna i Star Wars, en Mon Calamari proffs på strategi. Men när Yoda lokit fist och gott för dagen, övar han sin hobby trolleri. Och jag har blivit förtrollad av Amiral Akbar och det var underbart. Visst kallas han för Rookin, men i tusågade Rookin, det var underbart. Hans nästa gig är en firmafest på lördag, på en planet med konstig atmosfär. Hans mål det är att tvätta bort sin fisklukt och försörja sig på att vara trollkonstnär. Jag har blivit förtrollad av Amiral Akbar och det